Tjena gubbstumma här och välkommen tillbaka till Techit. Jag låter mina sånt, men jag har inte, det har inte kommit så många clips eller klipp för att min röst har varit lite paj nu på sistone. Men det är bara för att jag har typ livestreamat för mycket och sånt. Men jag har livestreamat ganska mycket, så om ni har saknat mig, då borde ni, eller om ni saknar mig ibland när jag inte gör clips, då borde ni titta på mina livestreams. Men vad heter det? Min röst börjar bli lite, hur säger man? Inte utsliten, kan man säga så. Så jag tar till och med halstabletter nu för tiden för att min röst ska orka med allt prat. Men det gör inte jättemycket för er, så. Men jag är ledsen att inte det kommer lika många klipp, men jag också, jag vet inte. Jag gör också, jag gör andra saker också, jag spelar inte bara. Men sen spelar jag fast inte spelar in. Så det får ni också ursäkta mig. Här har jag tänkt göra en liten sak som heter en Diamond Hand. Så. Och jag har ingen aning vad man gör med den. Jag har hört talas om att man kan skära block. Ingen aning hur. Där! Så där skärde jag ett block. Som man kan skära det exempel. Och sen kan man... Ja, mitt fönster är öppet, så BRB. Jag började på ljudet, men jag blev tvungen att stänga fönstret för... Ja, det kom ett... Eller det lät lite utanför, det blåste lite och jag tror det var ett plan som susade förbi. Men jag kan visa hur man gör med det här. Så du kan bygga coola saker med det här. Om du högerklickar här, då placerar du den sådär. Du kan ha sådär, du kan ha det sådär. Det finns massa olika sätt. Men det bara, den här är inte för platt nog. Ja, då kan du ju skära den en gång till och med. Sådär, och... kan placera den här. Men det är inte tillräckligt. Vi kör en till kanske. Och jag tror det går en till faktiskt. Ja. Det går visst. Vem? Jag tror inte, det borde inte gå. Mera sån här, så platta kan de inte väl vara. Nej, det går fram hit. Men det är lite, en liten cool sak. Du kan ha ett hus eller någonting. Kan bara dunk, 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 dunk. Ser inte något speciellt ut. Sen kan du till och med bam, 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 och. Jag borde inte ha slösat så många. Har vi någon extra? Ja, det har vi. Men, ja, så ni fattar vad man kan göra med det där. Vi kan göra till med lite fler också. Så om vi tar den där. Shane sa, eller hur säger man, jag kan inte ens prata så bra, men bam, bam. Och bam, och jag är ledsen om ni hör min brorsa, jag sänkte ljudet lite, men jag måste bara prata lite högre. Det är bara min brorsa hemma för tillfället. Jag har mina små kusiner som sover över, och ja, jätteroligt. Men alltså, vet du, ja, de sov över och det kan not shut up. Nej, men de pratar ganska ofta, de skriker ibland. Och jag förstår, jag gissar på att inte ni orkar höra på dem. Så där blev det en liten fail. Ja, just det, jag kan inte göra så. Men då fick jag en ny idé. Och bam, bam. Och då tar vi plankor som inte, vilket vi inte har. Sådär. Ingen aning hur det här kommer se ut, men får se. Alltså jag vet att inte jag bygger snyggt, men eller det bygger snyggt just nu, men kanske, vänta. Nej, det kommer inte gå. Fail of me. Ja, men fail by me. Alltså. Down.
Sådär. Sådär. It's beautiful. Nej. Sådär, okej. Okay. Nu får jag vara nöjd. Jag orkar inte. Men ni fattar poängen med den där chainsawn. Jag tänkte göra några så mycket i det här avsnittet. Eller de här avsnitten. Jag kommer spela in ett tag. Men jag vill bara visa runt lite. Så här var en batbox. Den kan placera någonstans. Eller var en MFE-unit. Och varför inte? Har också en batbox här. Sönder på 24-7. Och varför låter inte vi bara den ladda medans? Så nu har vi två stycken, MFE-unit och en batbox. Vi kan inte bli starkare den här, men vi har inte så jävla mycket kraft. Och någon skrev att man kunde använda en annan sak. En annan energikälla som jag tänker visa er sen. Men inte de här avsnitten. De här kommer vara chill avsnitt som jag har sagt. Vi kan kolla vad vi kan crafta med. Såg ni glitchhetare? Dörren här glitchar verkar som. Eller, jag vet vad jag vill göra. Jag vill gå en bit bort. Jävlar, vad fan industrial credit. Och NK. Men ja, just det. Det kan vi säga. Jag är där på en livestream. Och inte på en vanlig video. Men spelar ingen roll. Vi måste använda oljan snart. Så det kan vi göra också. Kanske de här avsnitten. Men jag hade gjort en massa kol. Kol. Överallt. Vad är kolen? Där. Vi kan ta två stacks då. Men jag kan prata om det. Men vad heter det? Jag gjorde en som heter World Anchor. Jag tror det stavas typ så här. Så skrev det för er som vill söka efter det. Men den gör att den här chunken, eller lite av den här chunken, det är fraps. Men F12 gör att man kan se linjerna. Jag kan kolla om man kan. Nej. Förstod jag i alla fall på vilka att man kunde klicka en viss knapp och då kom det linjer här. Det verkar inte funka för mig, jag vet inte varför. Jag vet inte om, jag tror den inte behöver power. Men det här är en wall anchor och ja, den här chunken är loadad hela tiden. Och det betyder att de här kommer minas slut med kol tills alla, eller tills allt är klart kan man säga. Så det här kommer vara hela tiden en gång tills det kommer till botten eller tills vi får slut med kol. Så det kan spana monster här mitt på natten och sånt. Men jag vill ha en sån här. Ja, jag ska göra en. Jag ska ha en stor fabrik. Jag ska ha inte en fabrik, nej, jag inte. Ni får se vad vi gör. I alla fall, jag vill ha ett stort område. Jag ska få säga MyPod Industries. Men vet du, jag vill ha något betydelsefullt. Nej, ska jag. Så jag helt enkelt kanske använda olja istället. Ja, det gör vi. Fast vi måste ha vatten då. Och hur ska vi få vatten? Ja. Hur ska vi få vatten, Erik? Vi måste hitta en stor jävla sjö. Och det kommer ta tid att hitta. Vi kan inte ha en sån liten sjö. Eller jo, det kan vi faktiskt. Vi kan ta från den här. Vad kallar man det? Vi kan köra en pump här som pumpar all den här till vattentankar som vi kan ha. Och de kan vi ha här eller någonting. Så vi behöver bara. Vad behöver vi? Vi behöver tanks, glas. Okej. Okay. Så vi behöver glas. Glashy. Där. Så kan vi ha ett par redstone engine så vi slipper spendera en massa expensive saker. En sak vi behöver är lite pistons och sånt. Så ja, vi har massa redstone engines. Så det är bara att göra. Men combustion engines behöver vi. Men först behöver vi tanks. Så har vi en glasbit här. Ja, vi har jättemycket glas kan jag säga. Nej, men inte jättemycket. Men en del.
Så vi scrollar här lite. Ah, machine block. Okay. Vi jag är blind, alltså. Sorry för det, men nej, men jag har svårt att se sånt där. Den är negativa med att ta denna saken. Bra. 13 stycken borde räcka för vatten, enbart vattentankar, så sen borde vi gå och lägga oss så att vi inte spränger någonting. Sådär. Så, vi ska använda olja istället för... Vi gör inte om allt fuel, vi kör olja istället. Råolja. Olja. Det är bättre än mig. För fuel, det tar så himla länge. Och jag orkar inte vänta på det. Men... så, en... ibland vet jag inte ens vad jag säger. Och... nej, men efter att vi kör så här. Vi ska ha en stor jävla vattentank. Nej, det ser inte snyggt ut. Det ser inte snyggt ut. Så om vi gör så där. Sen gräver vi oss ner lite. Kan vi bam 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 bam. Och vi kan spara lite. Så vi behöver bara lite sand. För att ta upp de här. Och det skräpet. Nej, machineblock kan inte vi slänga iväg. Det är absolut. Det kostar mycket. Men ta upp det här machineblocket då. Bra. Bra. Där. Och vi kan slänga det. Men... där har vi det. Kan ta bort det där. It looks beautiful. Nej, men... vad kommer vi behöva? Vi behöver en pump. Och det hade vi där inne, såg jag. Det kommer jag ihåg. Och sen, efter den pumpen måste vi ha... en... och så ha en... kan jag släppa. Men... sådär, vänta. Vi måste ha... pump, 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 pump. Sen behöver vi engines. Och... vi gör det snart. Vi behöver i alla fall grilla lite kaktus. Eller har vi grillat kaktus? Come on. Kaktus, inte grillad. Där, cactus green. Vi behöver jättelite av såna. Så vi kan bara två stycken såna. Och sen... sådär. Vi måste göra ordning inventory lite. Vi, vad behöver vi inte? Vad behöver vi inte? Vi behöver inte koppa det. Vi behöver inte... kolas, vi behöver inte flavsystem, vi behöver inte obsidian, vi behöver tank och kanske sticker resin behöver inte vi. Nej, det räcker. Okej, okay, transport pipe, bam bam, bam, en waterproof teleport pipe, waterproof säger man väl. Sen behöver vi, ja, sen har vi allt nästan. Sen har vi nästan allt. Man brukar använda teleport pipe till... inte ganska långt avstånd, men det skiter jag i. Jag tycker det ser bara coolt ut. Så här, teleport. Teleport thingy. Så. Där. Okej, okay, så vi måste slå sönder med pickaxe. Sen behöver vi stone pipes. Ja, men. Ja, men. Vi borde ha lite sten här. Vi har en sten, bra. Det är exakt vad vi behöver. Nej, men vi kan måna här. Någon sa att ruby är bättre än sapphire. Så det kan jag också göra sen. Eller en sapp eller ruby pick. Så det, jag vill bara kolla om det är bättre än någonting. Kanske jag har fel. Kanske blir lurad igen. Några har lurat mig en viss gånger. Sagt fel saker, men... spänning, ingen roll.
Så där. Vi behöver stone pipes. Så där. Där, där och där. Där. Och jag vill ha en cactus green kvar, så green, grön, cactus grön och bam. Så. Nice. Om vi placerade dig där. Det är den connectad. Ja, sen sätter man den där. Och sen måste vi sätta den här på can receive. Telefonen ringer, måste gå.